Julabos mäster vägt ballett nästan en bild. Det som är kul, förstår ni, med den där tredje dörren som gör att man kan trockla sig förbi. Och så den här minimala basen, det är bara en grundbas, mål, dur och mål. Men man... Med lite fingerfärdighet så går det att göra det där.